Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag tänkte faktiskt att jag ska börja direkt med att köra och handla. Vad fan är det som hänger där från taket, Sebbe? Alltså i lägenheten där. Det här där uppe? Ja. Jag vet inte, jag funderar på det också. Måste. Det ser ut som att det är en fucking fallskärm. Jag ska köra och handla. Det var det jag skulle säga. Och jag ska handla ganska mycket, så jag tänker att jag får köra två omgångar. För jag tänker att jag ska handla både på Lidl och på Maxi. Men det är ganska varmt, så jag kan liksom inte lämna varor i bilen, för då kommer det vara tillagat när jag kommer tillbaka. Om jag tar båda ställena. Så jag tänker att nu på förmiddagen så handlar jag på Lidl och försöker handla det mesta där. Och sen ikväll så kör jag till Maxi och handlar det sista. Jag tror det blir bäst. Och jag tänkte att jag ska handla läsk och sånt här på Lidl också. Och det blir väldigt tungt. Så jag tror det blir bäst att dela upp på det. Även fast det känns onödigt att köra två gånger. Men ja. What to do? Oh just det, kolla mina naglar. Har du fisat då? Jag har målat så här små hjärtan. Jag tyckte det blev jättesött. Alltså jag ska skynda mig in på Maxi, springa igenom, för det är bara några små grejer jag ska ha. Jag är äntligen uppe i lägenheten, Sebbe fick komma ner och hjälpa mig att bära upp allting. Jag tänker att vi kör en mathall. Jag köpte två paket med sojabönor, vegoschnitzel, räkor, chips, potatis, imat, tofu, paprikor, oliver, tonkaviar, bea, pastanacka, pak choi, dill, salladslök, champinjoner, vindruvor, sallad, tomater, gurka, morötter, kex, små salamikorvar, preost, spansk ost. Men gud! Mozzarella, gräddfil, citron och till sist konserverade tomater plus läsk köpte jag ju också. Jävla massa. Det är det som gör att det blir så jävla tungt. Jag köpte toapapper också för att det var, ja men i princip slut, för jag hade bara en rulle kvar. Allt fick nästan plats. Jag ska byta ut den växten där för att den är typ, ja men lite död. Alltså jag har inte gjort jättemånga knop idag. Men en sak som jag har gjort, det är att jag har kollat på en serie. Alltså det måste vara någon annan än jag som har sett den här serien för typ så här 20 år sedan. Och jag kollar på den nu. The Tribe. Alla avsnitt finns på YouTube. Jag tyckte det var så bra. Och det var så spännande. Och jag tror nog mycket varför att typ så här, de har konstiga kläder och sånt här på sig. För jag var liksom inte särskilt gammal. Och sen så har jag så här sett hela serien typ så här när jag var typ 10 på YouTube. Men då var det så att då fanns inte alla avsnitt, för vissa var så här copyrightade och sånt här, så det var vissa man inte såg. Så att jag sett en så här väldigt osammanhängande del av serien. Det är mycket jag missat för att det liksom inte fanns på YouTube. Och det är liksom så här, det går typ inte att se det någonstans. Men så fick jag upp en TikTok med någon som hade gjort typ ett sånt här montage från The Tribe, och jag bara, vad är det här? Och så läste jag kommentarerna, så var det någon som skrev att allting finns på YouTube, och det gör det, för de som har gjort serien har jag liksom lagt upp allting på YouTube så man kan kolla på det. Så nu kollar jag på det igen, och alltså det är så dåligt skådespeleri.
Det är så dåligt gjort och det är så mycket som man bara så här funderar på att det här är inte verkligt för 5 år liksom. Bara det här med att de typ så här har konstigt smink och sånt och man bara går de upp och gör det varje dag och var hittar de det och jag har massa frågor jag aldrig kommer att få ett svar på. Men det är ändå liksom så här. Det är så nostalgiskt. Så att det är så jävla bra. Alltså det måste vara någon annan som har tittat på det här. Antingen om ni är liksom äldre än mig och har sett det när ni typ var tonåringar. Eller om ni är i min ålder och har sett det när ni var små liksom. Alltså det är typ ingen som vet om den här serien. Jag har träffat på en människa i hela mitt liv som har vetat vad den här serien var. Men alltså det är så bra. Så det är det jag gör. Jag tittar på The Tribe. No pressure, no pressure. No pressure. You make me sick. You can't do that. I'm gonna tell someone. No, come. Jag tänkte först att jag skulle marinera köttet idag. Att jag ska göra... Vad är det för någonting? Jag tror det är fläskytterfilé. Jag är inte bra på kött. Jag äter inte kött. Men jag tänkte att jag skulle marinera det nu. Men sen så, alltså jag tror typ det blir för mycket smak om det får stå en hel natt. Så jag tänker att jag gör det imorgon istället. Typ på morgonen. Och så får det stå några timmar innan jag tillagar det. Alltså jag tog sönder mina ena lins i morse. Jag råkar dra av typ hela kanten. Så jävla störigt. Det är sorg. Och jag behöver skala räkor också för att jag ska göra egen skagenröra. Så jag har köpt räkor med skal. Frysta räkor med skal. Så jag måste skala dem. Det tar så jävla lång tid. Men jag tänker att jag kanske kan göra det senare. Jag vet bara inte hur mycket de har tinat. Det tar ju lite tid för räkorna att tina. Det är mest det. Men jag tror att jag kan göra det nu på kvällen. Så de är skalade i alla fall. Så behöver jag bara blanda ihop alla ingredienser i morgon. Sen så blir det faktiskt ingen efterrätt. Jag hade tänkt det först. Jag hade tänkt göra så här cheesecake. Men jag valde istället att köpa lite ost och snacks och sånt. Så tänker jag att det är trevligare. Så kan vi sitta ute på balkongen och dricka lite gott. Och äta lite ost och oliver och chips och vindruvor och lite så. Och sen så tänkte jag ju egentligen att jag skulle tvätta håret nu på kvällen. Och styla det och så. Men nej, jag ska inte göra det. Jag ska motstå värmestyling. Det är dags för mig att börja lite på maten. Jag tänker att jag ska göra marinaden till köttet och lägga in det så att det får ligga och marinera. Klockan är typ 11 nu. Så jag får ligga och marinera till typ klockan 4 eller något sånt. Här har vi köttet. Så ska jag behöva röra det. Så ja. Jag tar lite olja. Svartpeppar. Nu gör jag kött till 2 personer som inte tycker om stark mat. Men jag vill liksom ändå att det ska vara lite smakfullt. Lite timjan. Lite rosmarin. Sen har vi lite vitlökspulver. Sen tänker jag att jag tar en vitlöksklyfta också. På med ett lock så ska det här få stå i kylskåpet och sen så här under de här timmarna som går så är det bra att gå och kanske så här vända på det lite så att det blir jämnt fördelat överallt. Jag tänker även att jag passar på att göra skagenröran när jag ändå är igång. Jag kan ju använda den här som räkorna redan ligger i. Jag kommer faktiskt behålla dem hela för att
Jag tycker om det. Jag kan länka ett recept på skagenröra som jag tycker är gott i beskrivningen. Men alltså jag, när jag gör detta så ögonmåttar jag typ allting. Det gör jag ju med allt. Jag tycker det är lättast och blir bäst. Så det behövs gräddfil eller crème fraîche. Sen majonnäs. Citronsaft, jag använder sån här färdig. Sen kommer vi till det som liksom gör hela den goda smaken. Och det är pepparrot. Och jag brukar köpa en sån här burk. Det ska liksom inte vara allt för mycket för då tar det över. Det ska vara så här perfekt. Dill har hackat upp det i små små bitar. Så är skagenröran färdig. Så sätter jag in den här i kylskåpet också. Så sen när det börjar närma sig så fixar jag med brödet och sätter ihop dem och så. Jag har fått på mitt smink och kläderna jag ska på mig. Jag lägger ju upp mycket så här get ready with me. Mycket. Som om jag lägger upp varje dag. Nej, men när jag så här sminkar mig, när jag ska iväg och sånt här, så brukar jag filma och lägga upp det på TikTok. Så om ni är intresserade av att se mer smink och hur jag har sminkat mig, så kolla in min TikTok, för det är där det kommer upp. Tyvärr kan jag inte lägga upp de videosarna på Instagram, för att de är längre än vad en reel får lov att vara. Så det är på TikTok ni hittar dem. Där hittar ni det mesta cringe-skiten om ni lägger ut. Vadå cringe? Vet du vad som är cringe, Sebastian? Bara jag, eller? Ja. Ja, oh, fan så. Alltså, jag bara suttit här i soffan och kollat på Keeping Up With The Kardashians och helt glömt bort tiden. Jag måste ju börja göra potatisen och allt det här. För det ska ju vara in i ugnen ett ganska bra tag. Och jag kommer bara skära upp potatis, morot och pastanacka. Vi ska ju ta och köra och hämta Tilda på centralen. Sebbe ska köra Audi-bilen. Fast han kan inte ens få musiken att fungera. Filmat så mycket, för att ska vara helt ärlig så glömmer jag bort att jag ska filma så här och jag umgås med andra människor. Men vi lämnade i alla fall av Tilda på centralen, så jag har ju liksom inte druckit så han kunde köra, för att han ska köra sin pappa, för att de har varit på den här 90-talsfestivalen, så han har kört nu. Och ska köra och hämta dem och lämna dem. Så jag är kvar hemma och jag sitter och tittar på en stream tydligen. Det är inte jag som har startat här. Men jag är jättetrött. Men det känns inte lönt för mig att gå och lägga mig från Sebbe kommer hem. För jag kommer ändå vakna av att han kommer hem. Och då kommer jag typ inte kunna somna. Han lär väl vara hemma vid efter ett typ. Så det känns som att det är bättre för mig att liksom hålla mig vaken och uppe. Tills han kommer hem igen, så jag kan somna ordentligt. Och de senaste nätterna, alltså jag har inte somnat förrän typ såhär vid 3-4 tiden på morgonen, så ja, jag lär väl inte kunna somna tidigare idag ändå, så jag kan lika bra vara uppe. En sån här stream på det här kattspelet. Jag har sett jättemycket om det på TikTok, det är jättemånga som tycker att det är roligt, men alltså jag vet inte, det är typ så här mysigt att en katt, men jag fattar inte riktigt vad det går ut på. Sen så har jag tagit in all plockmat och satt här inne. Så jag har ätit lite, Sebbe också ätit lite av det. Det var goda oliver, men dock så var där kärnor i, jag visste inte det. Någonting som var jätteäckligt var vindruvorna, alltså de var så sjukt äckliga. Jag kommer inte kunna äta upp dem, så jag vet inte riktigt vad jag ska. Alltså jag tänkte om jag typ så här skulle göra typ glass på dem. Men där är kärnor i. Och vi har ingen mixer.
Så jag vet inte om jag typ bara ska frysa ner dem och vänta på att vi har skaffat en mixer. För det var liksom 1 kilo. Och de var jätteäckliga. Alltså, en jättekonstig sak. Nu vill ni inte fokusera här. Så, jag tror ni kan se. Fyrverkerier. Jag tror det syns i kameran. Ja, där. Jättemycket fyrverkerier. Det ni ser där, det är Danmark. Och alltså jag vet inte hur ofta det är jag vaknar. Alltså de här gångerna när jag är så här, ändå har somnat ganska tidigt. Och så vaknar jag typ så här vid kanske 12:01 av att jag hör raketer. Och så är det liksom så här, ni vet man har precis vaknat och man bara, vem fan skjuter raketer nu? Och det är liksom så här, det är ganska ofta. Alltså det är för ofta för att... Ja, alltså det är bara konstigt. För alltså man skjuter inte bara så här. Man har ju inte så här helt random bara en fyrverkerishow. Så här random i Sverige. Det har man inte. Det är typ bara runt nyår det händer. Så det är så här, man vaknar helt förvirrad. Bara, vem i helvete är det som skjuter raketer nu? Och så tittar jag ut så ser jag ju att det är ju över Danmark. Men jag undrar bara, varför skjuter man raketer så ofta i Danmark? Alltså, det är jättekonstigt. För det är liksom så här... Det är ofta. Jag tänker att de kan ha andra lagar när det kommer till raketer än vad vi har i Sverige. Som man liksom så här får lov att skjuta när man vill eller någonting. Eller har man så många typ speciella dagar som firas med raketskjutning i Danmark? Alltså jag vill liksom veta. För jag liksom så här, jag har aldrig någonsin tänkt på det tidigare förrän vi flyttar hit här. För här hör man ju det. Och sen då om man går ut på balkongen och kollar liksom vem fan är jävlen som skjuter raketer. Så ser man ju att det är över Danmark. Och jag bara undrar varför. Kolla så fint min sten, saltstens lampa lyser. Shit, Selma sitter här. Hej Selma. Du skrämde mig. Detta var ju en av de här nya blusarna som jag köpte. Men jag, alltså nu har jag haft den här på mig. Jag måste... Försöka se in den för att den är alldeles för stor här i armarna. Jag vet inte riktigt hur man... Ja, det var bara till att typ se in den här. Så att den blir lite tajtare över armarna. För att det är så här... När den på mig liksom... Om jag slappnar av så åker den ner så här. Och sen i vanliga fall har jag ju liksom... BH:n så. Så det ser ganska fult ut. Jag har ju ett par jeans jag ska sy upp också. Så då får jag ta... Den här tröjan också samtidigt, tänker jag. Jag har faktiskt lagt mig i sängen. För jag tänkte att jag ska fortsätta och se på The Tribe. Sen några avsnitt och så tänker jag om jag somnar så somnar jag. Vilket jag inte tror att jag kommer göra. Men gör jag det så är det bara bra. Så får jag väl vakna till när Sebbe kommer hem i så fall. Men... Jag tror nog han kommer hinna komma hem innan jag har somnat. Alltså. Jag blir lite så här galen. Alltså jag börjar. Tro att jag. Alltså om jag typ är allergisk mot någonting eller så. Alltså nu. Min hårbotten kliar som fan. Men alltså det kliar så sjukt mycket här. Alltså jag tror nog ni kan säga att jag är jätteröd. Och det liksom det kliar jättemycket. Och jag har. Jag har, alltså, jag använder bara rengöringen som jag alltid använder. Och sen så smörjer jag bara in mig med min vanliga kräm som jag liksom så här aldrig reagerar på annars. Är jag typ allergisk mot någonting jag har ätit? För, alltså jag tror ni ser, jag blir jätteröd och det gör ont. Och det gör typ ont här. Alltså det känns som hela mitt huvud brinner typ. Om det är någonting jag kanske inte tål som jag är. Alltså ni ser. Om det är någonting av det jag har ätit som jag kanske inte tål. Eller om jag har fått upp fingrarna och tagit. För alltså det här är inte normalt. Och som sagt jag har använt. Bara produkter som jag alltid använder. Så det borde liksom inte vara något konstigt av det. Hjälp. Åh, alltså det kliar så mycket. Och det är så jättevarmt. Alltså jag är jättevarm i ansiktet här där det är rött. Och jag är helt så flammig typ. Åh, alltså det kliar så mycket. Alltså det är inte normalt. Vad fan händer? Kolla. Jag får nog avsluta denna vloggen nu för att...
Jag håller på att dö. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Nu måste jag googla mina medicinska problem och sätta en diagnos på mig själv. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då.